att jag kom till Kiruna och till Gotland sedermera, det var för jag var musiklärare. Och på Gotland så fick jag den finaste titeln, den längsta man kan ha, i alla fall den längsta, musikfilialföreståndare. Det är det. Jag fick inte plats på visitkortet, så långt var det. Men allvarligt talat så fick jag, Gotlands musikskola var överspännande. Sen fanns det filialer, norra Gotland fick jag förestå, Slite, Fårösund. Och fick bygga upp en musikskola praktiskt taget från grunden där. Och det var på 70-talet när det fanns pengar i samhället. Och det var ju en tur jag hade, det har jag inte förstått förrän efteråt. Och det fanns inte så många elever från början, men när jag slutade där så fanns det i alla fall en blåsorkester som hette Sliteflåset. Och sen Slite spelmanslag. Det var ett spelmanslag som var ungefär bortåt 40 stycken i alla åldrar, ifrån 12 år och uppåt. Och vi spelade varje vecka. Det är en pojke som bodde på Fårö. Han tog sig till Slite varje vecka. Och ungefär då på vintern, det var färja över i storm och snöglopp. Hans föräldrar skjutsade honom ner till Slite. Och det var ingenting att gnälla över. Och jag kommer ihåg, även i Kiruna har jag sådana där minnen. Jag var musiklärare i Abisko en gång i veckan varje fredag. 15 mil att åka tåg upp, 15 mil att åka rälsbussen. Och där var det en sameflicka som hade varit med i en dokumentärfilm och som arvode fått en liten elorgel som blåste och hon kunde spela på honom. Hennes pappa bodde vid Riksgränsen, körde henne 2 kilometer på snöskoter till tåget. Hon tog tåget till Abisko och där mötte jag och bar den här lilla lätta orgeln ner till skolan. Det var inte så långt. Och jag frågade pappan en gång, men är det inte besvärligt i mörker? Det var ju mörkt där hela vintern. Och i snö och allting, och skjutsa flickan och elorgeln. Något är bra, bara flickan får spela, något är bra. Fina minnen att ha med sig.